Hallå! Veckomagasinet är det dags för igen och det har blivit vecka 39. Och visst kan det bli lite rörigt det här med vilken vecka och period det egentligen handlar om när vi säger vecka 39. Ja, och därför från och med idag så kommer en skylt att finnas till vänster här som ger en exakt förklaring vilken period det här handlar om. Det är vecka 39 och sen mellan vilket datum det här då är aktuellt. Just idag vid första sändningen så är det den 25 september som du ser där uppe också då. Och tiden går väldigt fort och vi är redan start in i oktober och det är nästan som man blir lite stressad. Det är ju snart slutet av det här året också. Nej, nu ska vi inte tänka så långt framåt. Utan vi tänker på nuet istället. Idag på listan har vi följande inslag. Vi har Paul Bogart som berättar om sin spännande resa för att underhålla flyktingar. Fotbollslag som nu är redo för division 3 ska vi också ta och kolla in. Intervju med SFI-elev. Firande av en radiokanal som har funnits i mindre än 90 år. Det är en lång tid. Vi kollar in en kort video från datorspels- och LAN-evenemanget Gatefall 2015. Och en koll på kommande evenemang i slutet av september och början av oktober. Röda Korsets ungdomsförbund intervjuar föreläsaren Murtaza. Och slutligen bjuder Region Kronoberg in oss till ett öppet hus. Ja. Det är så det ser ut denna dag. Du ska vara välkommen till Veckomagasinet. Först ut ska vi snabbt hoppa över från mig som är en person till Samir Salandi och en annan person som står i fokus. En personlig inblick i en annan persons liv. Denna vecka är det Sanam som studerar SFI i Växjö. Hej San, vad heter du? Hej, jag heter Sanam. Vilket land kommer du från? Jag kommer från Irak. Trivs du här i Sverige? Ja, gemensamt. Jag trivs jättemycket. Varför? Jättebra. Jo, de hjälpte mig att bo i Sverige och studera svenska och delta på arbetsmarknadspolitik för att söka jobb som tolk. Ja. Vad gjorde du att göra din svenska att bli bättre? Jo, läser man tidningen, läser böcker, går till biblioteket och lånar böcker, läser böcker och så. Har du skaffat många svenska vänner? Nej, det är inte så många. Men jag hälsar på grannen i alla fall och träffar svenska vänner i skolan. Veckomagasinet i rutan med flera inslag från alla möjliga håll och kanter. Allt från höger, vänster, framåt, bakåt. Och jag vet inte, kanske lite neråt också. Och vet du vad det betyder? Jo du, det betyder att du där hemma kan också vara med i det här magasinet. Skicka klipp och inslag till oss här på öppna kanalen i Växjö genom att gå in på okv.se och läs all information som du behöver. Detta är ju trots allt ditt eget magasin som sänds här på öppna kanalen i Växjö. Vidare till sportvärlden nu och då handlar det om Sufstar, somaliska fotbollslaget här i Växjö som planerar också att byta namn. Så vi får väl se vad det blir i framtiden men troligen Växjö United har de i tankarna. Och de har tagit sig vidare till division 3 och vi tar väl och kollar in hur de förklarar hela situationen. Spelat matchen mellan Sufstar och IFK Oskarshamn, Suf vann 3-2 och det innebär att Suf vinner serien även i den här säsongen. Vilket innebär att Suf vann 2012, 13, 14 och 15 också. Grabbarna spelar bra och jag tycker vi har gjort en bra insats när det gäller fotbollen här i Växjö. Första två mål, första målet gjorde Yusuf. Yusuf Rajab, han har nummer 13, andra mål så gjorde han också. Jag heter Yusuf Abdurrahim Rajab. We played today's game, it was a good game. We played a good opponent against us.
We scored 3 goals on 2. I scored 2 goals, but of course it was a team play. Everyone helped. Everyone played the best they can on the team, and then we had to win today's game. They were also good. They tried to press us up front on the back also, but we tried to manage to get on the score sheet first, and then they came later. They made 2 goals, but at the end of the day we came as the champions. We took the match, we won everything. Vi gjorde en bra match. Vi säger inte att vi är bäst, men vi gjorde en bra match. Vilket innebär att det gäller att vinna. Det är 3 poäng som är viktigt. Hur man vinner är inte så viktigt. Men vi spelar alltid en fin fotboll. Vi spelar lite tic-tac. Vi spelar korta passningen. Vi är en underhåll. Fotbollen är ju bra för Araby. Och vi presenterar hela Växjö. Vi presenterar Araby också. Och jag hoppas att vi fortsätter vinna. Och jag hoppas att det är många som kommer att titta när SUF spelar. Och nästa år eventuellt blir det Växjö United. Vi hoppas. Det blir det namnet från SUF-star till Växjö United. I think we've done a great job, SUF-star. SUF-star is from here to Araby. SUF-star now. We are going to Division 3. We hope us. We're gonna be good in Division 3 until Division 1 spare time. I'm just happy for the win because it has been a long journey from us since we started the league. So now it's a good option that we, as SUF-stars, we are leading the league, and I wish and I know we are going to take the league. So I'm happy with all my teammates. So I'm very, very happy. Vi ser att ungdomar som spelar fotboll, vi ser att här finns det jättestor intresse när det gäller fotboll. Det här fotbollen är ju viktigt för de här ungdomarna, vilket ger chans att de skulle kunna ge möjlighet att fokusera skolan samtidigt när man spelar fotboll, så det är bra för hälsan. Vi tackar alla fans, vi tackar alla stödmedlemmarna som stödjer föreningen. Vi tackar även öppna kanaler som ger möjlighet att kunna visa oss själva. För detta, utan era hjälp så skulle vi inte heller kunna lyckas. Öppna kanalen i Växjö, din egen tv-kanal. Ja, det är vi som är i rutan här med magasinet som heter Veckomagasinet, fyllt av varierande inslag. Och om vi pratar om motsvarigheten till oss själva, som är då tv, så blir det radio som är motsvarigheten. Och då ska vi ta och bege oss till Sveriges Radio som i år fyller 90 år. Detta firades med en stor fest här i Växjö i Museiparken den 19 september. Mycket folk som tycker det är spännande att se hur radiosändningar går till. Ja, vi är överväldigade faktiskt. Man vet ju inte hur mycket folk som ska komma, men det har varit uppskattningsvis redan nu 700-800 personer här, för tårtan håller på att ta slut. Vi får ju förstås mejl och Facebook-kommentarer och telefonsamtal, men att träffa så här många av våra lyssnare och kunna prata lite mer, lite djupare och de också får se oss. Jag tror det är jätteviktigt. Det är som man bygger en relation, att man får, som alla säger här nere, så är det så du ser ut, du som hörs i radio. Ja, jag känner igen din röst, men jag har inte sett ditt ansikte innan. Så det är klart att om det är ett trevligt möte här, så kommer man ju troligtvis att vilja lyssna ännu mer på våra programledare efter det. När man hör rösterna så får man ju en bild på hur människan ser ut, och så ser man den plötsligen i verkligheten, så stämmer inte det överhuvudtaget, och det är väldigt förvånande. Men Andersson, honom känner jag igen från tv, så det var ju ingen överraskning. Vad betyder radiomediet för dig, att få lyssna på radio? Väldigt mycket, det gör det. Jag lyssnar mest på ettan faktiskt, ja ja. Och så lyssnar jag på de klassiska, på P2. För jag älskar klassisk musik, framförallt 1600-tals musik. De har kommentarer om vad vi gör och hur vi gör då och så.
Och sen så är det så att när man har träffats så tror jag att nu, vad heter du? Bo. Bo kommer ju att lyssna till exempel på mig med lite mer förmildrande omständigheter. För nu känner vi varandra lite. Så att den här kontakten är jättebra för att man ska få en god kontakt. Det är jätteroligt. Det är, alltså, utan dem är ju inte jag någonting, så det är ju urkul att vara med och träffa alla så här. Och överhuvudtaget att göra shower på scenen inför publik tror jag är viktigt. Att sitta som jag gör annars, bara prata inför folk som man inte ser, det är ju egentligen jättekonstigt. Men nu får man möta människor och förstå vad det betyder. Får jättemycket kärlek tillbaka, men tror jag också behåller respekten för jobbet man gör när man ser hur mycket det betyder för människor. Hur är det att komma bakom kulisserna och få se de som sänder radio och se hur det går till? Tycker jag är väldigt roligt. Och ja, det är en fin gest från radion att släppa in, och det är ett stort arbete att organisera en sån här tillställning, så jag tycker det är roligt. Det är ju ganska mycket folk här också idag. Ja, det är mycket. Och Melodikrysset och Ring så spelar vi var ju väldigt populära. Nu börjar ju folk kanske titta efter lite andra saker också. Sen klart att vi har en granskande funktion också, att vara nagel i ögat på makthavare och politiker och folk som utövar makt på ett sätt som är superviktigt. Inte minst när pressen har svårt och TV4 har lagt ner till exempel, så är det ju otroligt viktigt att både vi och tidningarna och Sveriges Television finns kvar. Och öppna kanalen. Och öppna kanalen, ja. Nej, men alla vi som finns här och måste förstås hålla fanan högt. Och där har vi nytta av att vi är många. Och då har vi kommit fram till Rebecka, medlemsansvarig och medlemskontakt här på Öppna kanalen i Växjö, som har varit med här i magasinet med mig under några veckor. Och idag så ska hon få göra det på ett annat sätt. Hon placerar sig på ett helt annat ställe och hon använder sin mobilkamera. För så enkelt är det att nå ut med just sitt budskap. Så över till Rebecka. Hej allihopa! Nu den här veckan så har det hänt en del spännande saker på Öppna kanalen. Vi kan rapportera bland annat från våra barn. Den här veckan har de fått lära sig om ljud. Det är ett alternativ att använda en sån här mikrofon som man kopplar till mobilen. För det är den vi filmar med nu. Så vi vill bara överbevisa att det faktiskt går och det blir ganska bra. Förutom att prata om ljud och mikrofoner så pratade vi även en del om att man måste tänka på ljudet som är runt omkring. Som till exempel, som ni kanske hör på den här, att det är en hel del bilar och bussar och lite annat. Och då blir det extra viktigt att ha mikrofon nära den som pratar. Det andra de fick göra är det att testa green screen. Och det är ju väldigt, väldigt roligt att prova sådana saker. Så det var fullt ös på den delen. Och det sista, eller vi har gjort mycket den här veckan, men en annan sak är att vi håller på och förbereder ett samarbete tillsammans med Filmriket, som är ett projekt som pågår med ungdomar som tittar och gör på film. Så det är jätteroligt. Vi hoppas att det blir riktigt bra med dem. Hej då! I helgen som har varit, alltså den 18-20 september, har ett LAN med alla möjliga och sorters spel arrangerats på Teknikumskolan. Det handlar om Gatefall 2015. Och vi ska få ett kort sammandrag från just denna helgen. Det är några medlemmar som har lagt ihop flera olika klipp och gjort detta till ett inslag som vi sänder.
går inte en dag utan att ämnet flyktingar kommer upp på agendan. Och självklart är det också någonting som vi håller koll på här på Öppna kanalen i Växjö. Paul Bogart, en person som kom förbi här och knackade på dörren och ville framföra ett viktigt budskap ska vi kolla in nu. Han ska nämligen göra en resa. En resa för att underhålla flyktingar. Du ska iväg och resa nu. Vad är det för något du ska göra? Underhålla för alla flyktingar. För att de får mat förhoppningsvis och dryck och tak över huvudet. Men människor behöver någonting kreativt. Någon som sjunger, det gör dem glada. Och jag är väldigt professionell, så jag är van med sånt. Så det ska jag göra nu. Det är min mission now. Jag visste inte igår att jag skulle den här resan. Det kom. Allting går, men på morgon vet jag vad jag ska göra. Vad är nästa projekt? Så att igår visste jag inte att jag skulle åka. Sen jag vaknade i morse visste jag att jag måste göra det nu. Då gör jag det också. Jag lyssnar på min inner voice. Ja, men det är en jätteintressant historia. Skulle vi kunna få höra några låtar kanske? Jo, vi ska. Jag är så glad att sprida min musik. Framförallt mina texter. Den första låten jag skriver nu, sjunger nu, är skrivet i Irland. Jag såg någonting. Det är all mina texter upplevt själv. And no one knows. Det heter den. Det handlar om du inte har kärleken i kroppen, då ser det inte naturen heller det. Okay. No one knows. Paul Bogart. A raindrop falls upon the rose. Start sparkling the sky above. But no one knows how great it is until they fall in love. Then suddenly a melody, this music in the sky above. But no one knows how great it is until they fall in love. The streets that run against the sun, we never realize until the one who love comes by and opens up our eyes. Up our eyes. Our eyes. Our eyes. The and gets the sound, we never realize until the one who got lost by open up our eyes. Then suddenly a melody, there's music in the sky above. But no one knows how great it is until they fall in love. The streets that run against the sun,
we never realize until the one we love comes by and opens up our eyes. Oh, pray. All right. Oh, mama. Your love, love, open your eyes. No one knows why you're in the rainforest like I do so much. Open your eyes, maybe you feel love. Det är verkligen inte svårt att komma hit och bli en del av Öppna kanalen i Växjö. Det är som sagt bara att komma upp och knacka på dörren och säga: jag har en idé och en tanke. Skulle vi kunna boka in en tid och kanske prata lite mer om min idé och min tanke? Hör av dig till oss genom adresserna här nedan. Vi fortsätter nu med samma ämne. Det handlar om flyktingar och det är Röda Korsets ungdomsförbund som välkomnar oss till en föreläsning på Linnéuniversitetet den 1 oktober. Där föreläsaren Murtaza kommer att bjuda på en historia om sitt liv som flykting. Ja, vi tar och kollar in när de var här i studion och gjorde en liten studiointervju med just Murtaza. Hej, vi kommer från Röda Korsets ungdomsförbund i Växjö. Och vi ska idag prata lite om en föreläsning och ett evenemang som kommer hållas torsdagen den 1 oktober. Jag heter Louise Andersson och är styrelseledamot i Röda Korsets ungdomsförbund i Växjö. Och, jag heter Iman Hussein och jag är verksamhetsledare för en verksamhet som heter Läxhjälpen för Röda Korsets ungdomsförbund i Växjö. Och idag har vi med oss en gäst som får presentera sig närmare själv vem han är. Yes, och jag heter Murtaza Masumi och jag jobbar på McDonald's City i Växjö. Och jag kom hit för att ni hade några frågor. Ja. Som sagt så har vi ett evenemang och vi hade tänkt ställa lite frågor till dig eftersom att du kommer vara en av huvudpersonerna på det här evenemanget. Yeah. Ja. Så det kommer helt enkelt handla om att vara på flykt i hela det här evenemanget. Där vi delvis kommer hålla i ett rollspel om där man får sätta sig in i situationen om hur det är att vara på flykt. Och du kommer hålla i en föreläsning om hur det var när du behövde fly. Ja. Så skulle du kunna berätta lite mer om vad föreläsningen kommer handla om? Det föreläsningen jag berättar eller föreläser är, det handlar om varför jag kom till Sverige och hur jag kom till Sverige. Och jag började berätta det för att när jag gick i nian så behövde lärarna veta mer saker om mig. Och när jag berättade för lärarna så hade de tyckt att jag skulle berätta för andra också. Din historia, det är nog väldigt många, speciellt just nu, som går igenom samma sak. Varför tror du det är viktigt för människor att veta hur det är att vara på flykt? Det jag tycker det är viktigt är typ, vi som kommer från andra länder kommer inte hit för att ha kul. Vi kommer hit för att vi har problem i vårt hemland. Och vi behöver ett ställe där vi själva eller vårt barn ska ha det bra. Typ, jag har själv haft dåligt i mitt barndom. Mm. Och det jag vill att andra ska veta att jag kom inte hit för att till exempel, som många säger, ta socialpengar. Mm. Utan jag kom hit, läste barn- och fritidsprogrammet, blev färdigutbildad väktare. Mm. Och
nu jag jobbar på McDonald's. Men det jag tänker nu är att mina barn ska inte uppleva samma sak som jag upplevde själv. Ja. Det är väldigt intressant. Absolut. Och detta går ju att få höra mer om då den 1 oktober på torsdagen. Där. Och kom gärna dit och lyssna på vad du då har berättat om dina erfarenheter och var med och se hur det kan vara att vara på flykt. Det är ett väldigt aktuellt ämne just nu, så vi hoppas att så många av er som möjligt kommer och tar del av vad Murtaza har berättat och även tar del av rollspelet om hur det är att vara på flykt som Röda Korsets ungdomsförbund håller i, där man själv får känna av hur det är att vara på flykt och om att man får tänka till lite hur människor känner i de situationerna, även om man inte kan sätta sig in i dem helt. Så vi hoppas ni vill komma och ta del av denna lärorika eftermiddag med oss. Det kommer vara klockan 4 i K-huset på Linnéuniversitetet. Och det finns mer info, vi håller detta tillsammans med Census, och det finns mer info på både Census hemsida och på Röda Korsets ungdomsförbund i Växjö, vår hemsida. Även på Facebook finns det, på våra egna sidor finns det mer information att hitta där. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket, Murtaza. Tack så mycket. Tack. Tack. Ja, tiden den rullar väldigt snabbt på och nu har vi kommit fram till avslutningen denna dag. Och som avslutning så ska Region Kronoberg välkomna oss till ett öppet hus den 3 oktober. Och för den delen, när vi ändå pratar om Region Kronoberg, kan jag ju tipsa dig om att nästa vecka, då tycker jag du ska kolla in regionfullmäktige. Alltså nästa vecka den 30 september med start klockan 9 här i TV-rutan och även på webben då alltså. Med detta sista inslag kommer vi att avsluta dagens magasin och jag hoppas vi ses nästa vecka igen. Samma tid, samma kanal och samma plats. Öppna kanalen i Växjö, Veckomagasinet. Ja, vi ses om en vecka igen. Hej då! Om man lyssnar, om någon vill lyssna på lungorna kanske här, så kan det vara andning. Hur går det? Har du ont? Mår du illa kanske? Jag mår lite dåligt. Du mår lite dåligt. Jag ska sätta upp dig lite mer då kanske. Om du mår dålig. Ja, det känns mycket bättre. Det känns bättre, va?